en förläs skulle jag säga för spelare runt 1-6-8. Gängliga som kanske både spelar. Lenkis attackerar. Korgen. Toppen. Och vi får till den där. Ja, städa upp poängen. Skitpoängen ska jag säga. Det kanske inte ska säga. Istället då. Jenkins. Ah, gör det så bra. Bra, en oskicklig bollbehandling. Jenkins med skottet. Det sänker han och det är 16 poäng. Andrew Smith. Hugo Larsson. Fin pass.